animation. Någonting som troligen kommer få dig att gråta i längden om du inte kan programmen. Och din lärare efter att du har ringt dem 70-12 gånger sedan natten för att fråga ännu en gång hur man importerar en fil. Därför har jag då gjort den här tutorialen om grunderna i att animera i Premiere med hjälp av Photoshop. Vi använder oss av just Premiere och Photoshop av den anledningen att de redan finns på datorn och det är det som lärarna bestämt att vi ska göra för vi är elever och har ingen fri vilja. Du kan använda vilket program som helst, du behöver inte använda just Photoshop för du kan lägga in vilka bilder som helst för att göra en animation i just Premiere. Därför kan du rita en animation i vad nu för program fattiga människor använder. Men just Photoshop har en ganska stor fördel när man använder i Premiere som vi ska gå igenom senare. Så då börjar vi alltså med del 1. Photoshop. Steg 1 är ju då självklart att öppna Photoshop. Ganska givet men det är ändå ett steg. Så vi börjar med att gå till launchpaden. Och då borde den finnas här. Om den inte finns här är det bara att söka här uppe efter Photoshop. Och så ser den här lilla fina blåa ikonen. Tryck på den och vänta på att det startar. Det kan ta några år. Men här har vi det. Sådär, nu när vi har Photoshop uppe är det ju då självklart dags att skapa en ny fil som vi sen ska rita vår vackra animation på. Så vi trycker på Create New här, eller så tar vi här uppe på File och tar New. När vi väl är här är det ju då dags att bestämma hur stor vår canvas som det kallas, vår duk, ska vara. Och eftersom att den här är ju då en animation och trott eller ej så visas ju ofta animationer på skärmar. Då är det ju bra att ha en storlek som passar till skärmar så att det inte blir fula svarta kanter. För att den passar inte helt enkelt och då måste den fylla ut. Och det finns vissa olika. De här är de som är vanligast. Jag har då tänkt att ta 1280 pixlar gånger 720 pixlar. Och jag ska göra en väldigt simpel animation nu. Det är inte mycket detaljer. Så jag tar bara 150 i resolution. Ju högre den här är, desto mer pixlar får de plats på skärmen. Så om du zoomar in så blir det inte pixligt enkelt. Men som det här bara är en enkel tutorial så är inte den värd så många pixlar. Så vi trycker sen på Create här. Och här har vi våran canvas. Vi börjar ju då med att självklart skapa ett lager. Det första lagret vi har är background, alltså bakgrund. Så vi trycker här nere på den fina lilla ikonen. Och så skapar vi ett lager. Varje lager jag nu skapar kommer vara en ny frame i animationen. Alltså en bild i det här snabba bildspelet som ska skapa någonting. Så bara för att illustrera lite grann hur det här fungerar så är det ju om jag ritar en vacker och perfekt cirkel här så är det vår första frame. Sen skapar vi ett till lager. Och sen här är det ganska viktigt. När vi sen tar in det här i Premiere och den här löser av alla de här lagerna som frames så kommer den läsa uppifrån och ner. Så det är jätteviktigt att man även har sådana lager så att den första framen är längst upp, den sista framen är längst ner. Det är lite otympligt tyvärr, men det är inget man kan göra åt det så det är bara att flytta dem. Så här har vi lager 2, alltså frame 2. Kommer en till jättefin boll. Och sen den tredje framen. Wow! Nu syns ju alla de här på en gång, men sen när vi väl har den så kommer den se ut ungefär så här. Och sen kommer den spela upp den jättesnabbt så att man får en fin illusion av att den här rör sig. Även när jag bara sitter och gör så här så får man, så får man en liten känsla av att den här bollen den rör sig faktiskt lite grann. Kanske inte på det smidigaste sättet, det är som att jag sitter här och pangar på den. Men det är så det kommer funka. Så, då får man helt enkelt bara sätta igång. Så jag tänker att jag animerar någonting lite snabbt här. Och sen så huttar vi in det i Premiere och så går vi vidare till nästa del.
Någonting viktigt här också när man animerar är att när du ska rita nästa bild ovanpå den så är det väldigt smart att dra ner här opacity, alltså transparensen, hur mycket den syns. Du drar ner den en bit. Typ sådär kanske. Så när du ska rita på nästa lager så blir det mycket enklare för du kan se vad du gör. Så, nu har vi ju vår fina lilla spyende gröna katt här. Vilket är otroligt konstnärligt gjort. Och då ska vi gå vidare till nästa del, vilket är del 2, Premiere. Så naturligtvis så är det ju första steget att igen öppna programmet. Och det är den här fina lila, eller rosa kanske, ikonen. Vi öppnar den och väntar och väntar och väntar och väntar. Då har vi vår lilla start här. Och då, som precis som i Photoshop, ska man trycka på New Project. Det är som att vi ska göra något nytt. Det heter Project. Det är som att det inte bara är animation som är Premiere, utan man kan redigera videos och sånt också. Så man kan se att man gör en liten studio. Så här uppe ser vi att det står Untitled. Så vi döper den till spyende katten Annie, så att jag vet att det är animation sen. Det är lite inställningar här som man behöver ha koll på att de är korrekt inställda, som att det är just animation vi ska hålla på med. Renderer ska vara på Mercury Playback Engine. Display format ska vara på frames, och det är ganska viktigt för att ibland står den på timecode. Men vi vill ju ha den på just frames som att det är animation vi ska göra. Vi vill att den ska visa i bilder. Audio kan vi bara skita i eftersom att vi ska inte ha några ljud ändå, så det spelar ingen roll. Och capture ska vara i dB. Trycker vi på OK. Yes, och här har vi då vår studio. Nu är det så här att precis som många andra Adobe Pro-program så kan man ändra om layouten lite som man vill. Som ni kan se, jag kan dra i den. Så eran layout kan se lite annorlunda ut än min, men det borde vara samma. Så här uppe har vi där jag kommer ha all min media, alltså alla bilder, videos, jada, texter, allt kommer vara här. Här kan vi se vi kommer se vad vi håller på med i princip. Som en liten thumbnail. Och här har vi vår tidslinje där vi kommer redigera våra grejer helt enkelt. För att starta upp det här måste vi igen kolla att inställningarna är rätt. Så vi går in på Premiere Pro CC här uppe. Trycker på den. Går in på Preferences. Bara håller över den. Och går ner till Timeline. Eller tidslinje om ni har det på svenska. Och direkt slängs vi in i massor av text. Det kan vara väldigt överväldigande. Men det vi ska fokusera på här är Video Transition Default Duration längst upp. Det den kontrollerar är övergångarna mellan bilderna. För Premiere är lite smart och gör så att den feedar bilderna när den byter en bild. Och detta gör den för att det ska inte vara lika hackigt när man gör animationen. Och här kan jag välja hur många bilder ska den liksom feeda. Det fungerar lite som att när man tar kort på ett bord och bara breder ut dem. De överlappar varandra lite grann, men det är fortfarande en fullständig sekvens. Och här spelar det egentligen inte riktigt stor roll vilken siffra du har, för det är bättre att experimentera, för att vissa siffror eller vissa bilder, det funkar bättre på vissa animationer än på andra. Så det är bäst att experimentera och se vad som ser bäst ut helt enkelt. Men jag har valt att ha en
2 här så att bara den syns så att ni gör övergång i 2 frames. För jag tycker att det är en ganska bra standard. Audio Transition Default Duration behöver vi inte bry oss om igen. Eftersom att som sagt vi ska inte hålla på med ljud. Och sen Still Image Default Duration betyder i princip hur mycket plats bilderna som vi kommer lägga in tar upp i tidslinjen. Och därigenom har jag valt 2 frames, samma här. Du kan experimentera hur mycket ni vill, vad som passar er bäst. Men jag tycker att 2 frames är ganska bekvämt för just hur jag arbetar. Och eftersom att det här är min tutorial så, där tappade jag allting. Och eftersom att det här är min tutorial så kan ni bara copycatta mig. Och sen börja experimentera lite mer när ni känner er, att ni fattar programmet. Okej, vi trycker på okej, allting är bra. Då börjar det roliga. Och här kommer också en fördel som vi pratade om i början. Vi ska nu importera våra bilder. Och det gör vi genom att trycka här på File. Och sen går vi ner ända här och trycker på Import. Alltså ta in. Vi trycker på den. Sen ska vi leta upp vår lilla kissekatt här, PSD-filen. Det är viktigt att filen är sparad i PSD så att man fortfarande har alla de här lagarna. Och här är den här fördelen som jag pratade om. Eftersom att det är Photoshop så kan jag nu bara välja PSD-filen och köra in den och den kommer läsa av alla lager som individuella frames. Om jag hade valt att göra bara en massa olika bilder så hade jag behövt importera in en efter en alla dessa bilder. Vilket kan vara jätteträligt om man exempelvis har gjort en video som är med 100 stycken frames. Så hade jag behövt importera in jättemånga frames. Så nu kan vi bara ta PSD-filen, vilket är jättesmidigt, och import. Och så väntar vi tills den har gjort det. Och sen här, istället för att ta merge all layers, alltså sätta ihop alla lager, så tar vi på individual layers, individuella lager. Detta gör vi för att vi vill ha inte bara en bild, utan vi vill ha alla lager som olika bilder. Och sen väljer jag vilka jag vill ha, och det är ju alla egentligen, så vi kan bara ha select all här. Och så kan man se att okej, har jag alla? Ja, det har jag. Jag har även bakgrunden här med. Om jag vill att inte ha med bakgrunden så kommer att det bli svart. Och jag vill inte ha en svart bakgrund. Så jag tar med den också. Skriver vi okej. Och här har vi då lagt in den i vår lilla pyssellåda kan man väl kalla det. Men den vill vi inte ha där utan den vill vi ju börja jobba med. Så vi tar tag i den, klickar på den och drar den genom att släppa den där. Och nu ser den ju jättegalen ut och man kunde, nej, jag har någonting gått fel. Men nej, det är faktiskt så här som det ska se ut. Som ni kan se nu har det poppat upp en massa av olika ränder. Där kan man säga att de fungerar lite som lager fungerar i Photoshop. Och lite som hyllor brukar jag kalla dem. Så jag tar helt enkelt och markerar genom att göra det som man brukar göra helt enkelt, helt normalt. Så jag markerar alla de här filerna och nu är de valda. Och så håller jag över de här och trycker på dem och flyttar upp dem till hyllan ovanför. Ser fortfarande lika galet ut. Men jag gör exakt samma sak med den här. Och det är ju bakgrunden kan jag nu se. Och då ser den normal ut. Men om jag tar tag i min lilla tidspinne här så märker jag ju att, men vänta lite här. Det är ju bara där som den ser lite koko ut. Okej, men jag vill ju ha bakgrunden på hela bilden. Det kan man också lösa. När jag hovrar över här så kan jag se att det kommer en liten röd pil som pekar åt olika håll. Om jag tar och klickar och håller ner på den så kan jag dra ut min frame så att den är över hela. Och sen släpper jag bara den jag vill ha. Och nu kan jag se att bakgrunden är över hela. Det här kan jag göra med alla frames som jag vill. Om jag känner att jag vill att han ska stå här lite längre. Då kan jag bara markera de här. Flytta fram dem. Och sen dra ut den. Så nu kan jag se att den kommer synas i 6 stycken frames. Vilket står här uppe. Och jag kan se det på grund av det här. Och så kan jag bara markera dem igen. Och flytta bak den. Och göra samma procedur här. Och så har jag att han står här lite längre nu som vi kan se. Om jag istället vill att det ska synas i tid. För jag har ingen aning hur lång animation det här är liksom. Då kan jag ta här uppe. Så vänsterklickar jag på lilla siffran. Eller bara på siffrorna här. Och så väljer jag istället
Show audio time units. Och nu kommer den visa hur många sekunder det här är. Så vi kan se att ungefär här framme har det bara gått 1 sekund. Så hela den här är lite mer än 1 sekund lång. Och sen har vi även några verktyg här uppe. Den här är play. Om jag vill se hela animationen så kan vi se, där spyr han. Och sen tar den slut. Den här, step back end frame. Och här har vi att man går till slutet. De här kan också vara lite olika för vilket program man kollar i, eftersom att det är också individuellt. Om man trycker på plusset här borta så kan man välja vilka knappar man vill ha. En knapp som är jättebra att ha här är den här, loop. Den har jag redan lagt till, men om man trycker på den så läggs den till här, kan man se. Så om jag trycker på den så kommer nu min animation att gå om och om igen. Vilket är jättesmidigt om jag håller på. Men nu märker jag en liten grej här med min animation. Att, ajdå! Här är den inte ifylld med färg. Fan, det är ju jättetrist tänker jag. Nu måste jag ju importera om hela skiten igen. Men nej. Det här är ju en jättebra fördel igen med Photoshop. Jag kan bara ta 3 fingrar och swipe upp. Gå tillbaka till Photoshop. Hitta framen som har felet. Det är ju här. Och sen kan jag bara fixa det här. För att just nu är den här filen synkad med Premiere. Så om jag ändrar någonting här och sparar så kommer det automatiskt komma upp sen i Premiere att jag har fixat det här. Vilket är jättenice att jag kan fixa och mixtra med animationen mycket snabbare istället för att importera in en massa bilder till och från. En nackdel med det här dock är att det inte är ett helt perfekt system. Jag kan inte ändra allting. Om jag exempelvis skulle döpa om en av de här lagerna eller radera eller lägga till ett lager så skulle Premiere tro att jag har gitat ut hela filen i soptunnan och bli helt galen. Så det är någonting man inte får göra. Man får inte döpa om eller lägga till eller ta bort lager. Men jag kan ändra de befintliga lagarna hur mycket jag vill. Så det är jättebra att tänka att innan du gör animation, hur många lager vill jag ha? Så att jag vet det sen innan. Men jag trycker på Command S här för att spara. Och så går vi tillbaka till Premiere och så kan vi se att pang, där blev den gul. Och här har vi då vår vackra lilla katt som spyr animation. Jättesimpelt att göra så fort man bara förstår hur det fungerar. Nu har jag gjort den här och jag är ganska nöjd med den. Jag tyckte den blev jättebra. Då vill jag ju ha den exporterad som en liten MP4, alltså en videofil. Och jag vill att den ska vara kanske 1 minut lång. Så jag markerar allt det här. Trycker på Command C för att kopiera. Flyttar fram en tidspekare till slutet. Och sen trycker jag på Command V för att klistra in. Nu är inte jag... Sådär ja. Så nu kan man se att jag har dubbelt så många. Nu är den 2 sekunder lång. Och så gör jag det här i så mycket tid som jag känner att jag behöver. Hur lång vill jag ha den här? Ja, jag kanske vill ha den 1 minut. Så vi klistrar in den lite till. Några steg till. Och pang, där har vi den i lite mer än 1 minut. Så nu vill jag exportera den här. Så då trycker jag igen på File, precis som jag skulle importera. Men istället tar jag exportera, alltså ta ut. Så vi tar export och så flyttar vi muspekaren till media. Och så väntar vi. Som alltid. Så här har jag animationen. Igen, massor av text. Men det är lugnt. För vi tittar här, output name, spyende katt, precis som vi har döpt den till. Sen vill jag på format ha H264. Och det är egentligen det man behöver titta på. Jag vill ha H264, för då blir det en MP4. Det finns andra format här också som man kan ta, som PNG, och då är det ju en vanlig bild bara. Och QuickTime, vilket är andra former av videoformat. Men det här, H264, det är MP4, vilket är ett ganska vanligt format. Så det använder jag mig av i alla fall. Och sen så tittar vi att det står export video och export audio, allt ser bra ut. Då trycker vi här på export. Och så låter vi den arbeta lite tag. Sådär, då har vi en exporterare här till skrivbordet. Och om vi dubbelklickar på den så kan vi ju
titta på den ännu en gång. Så här har vi han, pojken. Och det avslutar ju den här tutorialen. Och självklart ska man ju avsluta med lite skryt. Så här är några andra animationer som jag har gjort med hjälp av Photoshop och Premiere. Och jag hoppas att det var lite tydligare nu i alla fall. Hoppas inte ha gjort det mer förvirrande än vad ni var förut. Tack och hej!